Det var inga så här före matchen intervju så säger bara att vi mår dansa. Nej. Kasta in! Kom upp!
Thank you.
tänker att ni snackar till mig. Ja, still här. Jag styr alla som aldrig vi sätter och alla som aldrig är jättespänning. Alla uppträningar jag styr. Vad vinner du? Jag ska slakta en och en. Oliver, vi tar ett byte nu, du och jag, va? Kom med Hälsingland! Jag har gått 15 nu. Här ska vi med oss! Vi ska fricka lite nu! Kom igen! Ta för oss lite! Härligt! Håller du på såhär zoomen lite såhär? Åh, jäklar! Ja, ibland. När det är långt. Hur zoomen in då? Men den här. Dit. Dit. Ja, vart är den nu då? Ja, där. Hon zoomar ut lite såhär. Då har ni spelat ner. Jag gjorde ingenting. Du kommer åt det där. Nej. Jag har gjort det. Vad kan vi nu se? Jag är glad. Asså vad är glad tyst. Var det inte stort på rad eller hur? Så fort att jag kan göra det. Jag vet att jag ska ta det här nu. Du ska gå ut fram. Och du ska gå fram så att jag kan komma. Jag har stannat. Kom med barn. Jag ska bli där tills där här till lamp. Vad heter det där? Vad heter det där? Jag ska. Om du vill berätta med dig. Bra. Vad ska
Så där bra, så där bra. Åh, vad Ville, det är fett svårt att vrida den här tycker jag. Det är bara att köra på det. Ja, men jag filmar ut den här halvleken. Ja, det gör det.
Men jag råkar stänga av när vi jag råkar pausa tror jag. Stämmer av. Kom igen, upp, upp, upp! Thank you.
Ville, du som kan det här då. Ville, du pausar man. Tryck på, har du stopp på inspelningen eller? Nej. Tryck på den röda knappen. Den här på sidan? Ja.